Min mamma sa att du sov. Det här är köket. Ja. Och här kan du byta blöja sen. Eller jag menar, vi kan byta blöja där sen. Har du ont? Ja, lite. Är spänd? Tack. Försök att slappna av. Är det bättre så? Ja, lite. Tack. Nej, men så jag tänkte på det här, vi ska boka biljetter hem. När tror du att du kan komma iväg? Jag vet inte. Du måste ju komma hem. Andas och slappna av. Nej, det gör du inte. För att när du stressar upp dig. Så. Nej, det gick inte så bra. Jo. Det var inte mycket jag fick. Nej, titta. Ta bort den här. Ta bort den här. Varför sitter vi överhuvudtaget här? Varför kan inte du bara amma bara? För det går inte. Vadå går det inte? Det funkar inte. Alla kvinnor i alla tider har alltid ammat. Hur fan tror du skulle du bara dött nu om du inte var för att vi hade en sån här jävla fejkflaska? Så. Dani, ¿por qué no lo acostaste en el cama? ¿Eh? Va a estar más tranquilo adentro. Han är inte trött. Robert. Vad är det? Han har skrikit hela natten. Jag har inte sovit en blund. Bebisar skriker. Det är så det är av en bebis. Du får ta honom. Jag måste sova. Jag har skitmycket att göra med honom. Och då ska du inte hjälpa mig? Vad vill du ha hjälp med? Nej, inget. Du får testa dig fram. Du kan inte gå hos din jävla mamma som du blir så här. Om du tar honom i natt så tar jag honom imorgon, okej? Okay? Sätta mig och jobba lite på en café. Jag kommer om bara timmar bara. Hej då. Du måste duscha idag. Hej då, grabb.
det som hände där borta i England? Mamma, jag ska vila nu. Ja. Mm. Vad var det han gjorde? Vad var det som hände? Mamma, kan du snälla komma? Ja, men du måste förstå att bara för att han är... Bara för att han är Sixtens pappa så behöver du inte vara okej. Måste inte. Mamma, du måste inte vara. Mamma, snälla gå. Annars. Jag sover. Stanna på mamma nu. Jag behöver ingen gardin. Jo, det är klart du behöver en gardin. Det är ju en mörkläggningsgardin så att du kan sova med sig. Kan vi göra det imorgon istället? Nej, men det här går jättefort. Mamma. Kör, George. Ja. Mamma, snälla. Varför? Älskling, det här går snabbt. Jag kan komma tillbaka sen. No, no, no! Vad är det för något? De ska sätta upp en gardin nu. Vi kan göra det sen, Marie. Men Danny. Mamma, snälla, jag ber dig. Danny och Sixten behöver sova. Vi får göra det här sen. Danny, Robert no me ayuda a mí en nada. Te lo digo. Yo me la paso trabajando. Me mudé a este departamento para que tuvieras donde vivir. Y hago mamma, todo Danny, lo posible Danny, para que Danny, sea todo mismo. Vad säger din mamma nu? Vad säger din mamma? Jag säger bara att för att Danny flyttade hem så tog jag den här lägenheten och jag gör allt jag kan. Och för att... vad vill du säga med det? Danny lämnade mig. Och sluta, lägg dig i. Så fort bebisen kan flyga så lämnar vi den här fattiga lägenheten så du kan lugna ner dig, Marie. Danny, är det sant? Ja, det är sant. Det är vi som är en familj och inte du, Marie. Du, jag frågar min dotter, inte dig. Ja, fortsätt. Jag har migrän nu efter all skit. Mamma. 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 Vad håller hon på med? Kan du ta honom? Nej, jag vet inte hur man gör. Men jag vet inte. Du är ju mamman. Snälla, kan du ta honom? Mamma. Nej, ni mobbar mig. Innan Robert kom så ville du ha min hjälp. Och nu är det bara ni två. Din mamma är psyksjuk, jag drar. Mamma, kan du bara snälla komma ut och förklara jag allt? Kan ni vara tysta nu? Ni skrämmer barnet. Mamma, kan du bara öppna dörren? Han är trött. Vagga honom mot bröstet istället. Du, säg inte åt mig hur jag ska göra nu. För du säger åt mig att jag ska gå och hjälpa till nu och du gör det på mitt sätt. Det är helt normalt. Det är helt normalt att känna sig trött. Ja, men det är... Han ammar inte ordentligt och det... han får inget grepp. Och det är... Jag vill verkligen bara åka tillbaka. Vad är det du tror att du kan få hjälp med på sjukhuset som du inte har här? Ja, men just... Du vet, sjukhuset är inget hotell som man bara kan checka in på. Ja, jag vill bara få mer hjälp. Jag kommer ringa och kolla. Men först går vi igenom det här igen. Hur sover han? Idag är första gången han har sovit 3 timmar i sträck. Okej. Gick det bra med amningen då innan, eller har du gett honom flaska då? Ja, jag ammar hela tiden, men han greppar inte, han bara släpper. Han bara släpper? Ja. Och då ger du honom ersättning? Ja, eller han har fått skedar. Skedar? Ja. Du kan ju... Har du inte gett honom någonting annat än skedar? Det var det de sa till mig på sjukhuset. Han behöver mycket mer än några skedar, varför har du inte gett flaska? Men då sa jag på sjukhuset att det kunde förstöra amningen. Okej, okay, vi tar och väger honom. Men... nu får vi se. Hej Eva, det är Lena här. Jag har en ung mamma här som har lite problem med amningen. Jag skulle behöva dubbelkolla en födelsevikt på en pojke. Personnummer 18 01 25 40 30. Ja, jag får 2740 på min våg här. Ja, det är alldeles för lite. Finns det någon pappa med i bilden? Ja, men han är dum i huvudet. Han jobbar. Mamma, kan du snälla? Varför hade du så bråttom hem från sjukhuset då?
Jag vet när din pojke sov förut utan att han hade ätit någonting. Det här säger jag för att du ska förstå allvaret i det här. Han sov av total utmattning. Kunde gått riktigt illa. Så du har haft tur. Vad gör du för något? Jag ska åka tillbaka till sjukhuset. Okej. Okay. Varför det? Det känns inget bra det här, Danny. De kommer ju tro att vi är efterblivna om vi inte kan ta hand om vårt eget barn. Han är sjuk, Robert. Om vi åker hem nu så kan jag ta hand om honom. Det är väl bättre att ta ner med sin egen pappa än med någon jävla lallare på sjukhuset, eller hur? Ta det då! Du har en familj nu och så att ta hand om! Får ta lite ansvar! Jag bokar ett flyg nu. Det går ett flyg 05.40 i natt. Jag bokar Jag vill inte bo hos dig i London. Jävla idiot, alltså. Det är så sjukt, alltså. Jag är inte sån här längre. Jag har verkligen förändrats. Du måste tro på det. Det är inte att jag inte älskar dig. Jag vet bara vad jag vill. Varsågod, ta honom. Nu sticker jag. Vadå? Jag sticker.